Året var 992. Kristendomen hade slagit igenom i Norden och förvandlat de blotande asadyrkarna till fromma män som vände andra kinden till. Allt var kristnat, utom i Midgård, en ökänd förort till Birka. Där styrde hövding Snorre den store. Han var känd för att ha satt eld på hela Paris och satt på halva Rom. Snorre den stores många sängbesök resulterade i 7 starka söner. Tillsammans var de asarnas sista hopp och skulle nu ge sig av för att plundra en ny del av världen. På mig! Ja, just det. Pappa! Snorre den store hade ju en son till. Pappa! Lill Snorre. Vänta på mig! Pappa! Jag ska också följa med! Balders balle! Lill Snorre! Du har ärvt din manlighet efter din mor. Och det spyr som en fontän så fort vi lägger ut. Pappa! Gör jag ju inte! Det är inte! Du stannar kvar i byn! Men för att du inte ska behöva vara ensam så har jag skrapat ihop en samling idioter, jag menar män, till dig! Släng i land dem! Släpp mig! Nej! Wow, Halldan, vi är framme! Nu plundrar! Vi är kvar i byn. Hur dum kan man vara, Tyke? Du är inte dum! Lill Snorre, trots att du alltid varit som en liten dotter för mig ska du få en sista chans. Du ska vakta min orientaliska juvel, den undersköna trallinan Cassandra. Och skulle någon vara där och pilla så skyddar du henne med ditt liv. Begrips! Vi Mimers mutta! Jag lovar att vakta Cassandra! Och om någon är där och tallar så hugger jag honom huvudet! Både det stora och det lilla! Du kommer bli stolt över mig, pappa! Jag lovar! Du skulle inte kunna ge mig lite massage.